My homies are MIA, and I'm going crazy like Kanye. Don't stay in my way from getting that pay, cause I will serve my homies a nice buffet. Black shrimp, vilket jag möter. Men det här är en ögonblick som för dagens mjölbom som ska komma ut. Jag tänkte göra en morsning för black shrimp. Well, I can't...